Hej. Hej. Kan du presentera dig? Daniel Lindberg heter jag. Och vad ingår i ditt jobb som attraktionsansvarig? Det innebär att jag är affärsområdeschef, attraktion som det heter. Vilket betyder att jag ansvarar för den operativa driften av alla åkattraktioner. Eller alla upplevelseattraktioner kan man säga. För det ingår även Spökhotell Gasten, det ingår våra lekplatser. Det ingår även på Halloween alla våra skräckhus och skräckområden. Så det ansvarar jag för. Hur länge har du jobbat här på Liseberg? Ganska länge. Jag började 1989. Som säsongsanställd och så det börjar bli någon. Vi står ju här under Valkyria. Vi sågs ju i början där, under bygget där. Vad har hänt sen dess? Ja, sen dess har ju framförallt Valkyria öppnat. Jag kommer inte ihåg när vi sågs, då hade vi nog inte fått upp allting. Då var inte hela banan färdigmonterad, det stämmer. Sen dess är naturligtvis banan färdigmonterad, tunneln är klar, det var den som drog ut lite på tiden. Valkyria har öppnat och har emottagits väl av våra gäster. Så att, Tyckte du att den levde upp till förväntningarna som ni hade? Ja, det tycker jag. Absolut. Vi lyckades få in en så pass bra berg-och-dalbana på en förhållandevis liten plats. Så det är fantastiskt roligt. Har det hänt något nytt i parken nu under 2019? Det har det. Vi har massa små grejer, men det har hänt en hel del saker. Vi har till exempel Lisebergbanan har vi byggt om och renoverat om stationen. Vi har nya tåg på den. Vi har byggt ett nytt hamnområde som kommer vara lite mer som ett festivalområde kan man säga. Vi har flyttat hit en lilla scen ligger där nu. Så att, det har hänt en hel del. Hur ser ni på tillgängligheten på attraktionerna i år? Tillgängligheten tycker vi är bra, men det är något som vi ständigt strävar efter. Att vi vill ju ha så tillgängliga attraktioner som möjligt. Tycker du personligen, eller tycker du att Liseberg tycker du det har sett ut de senaste 5 åren med tillgängligheten? Jag tycker att det har varit viktigt för oss länge, men jag tycker också att vi har lärt oss mer. Vi samarbetar med olika som kan sånt här väldigt, väldigt väl. Så att, jag tycker att vi har förbättrat oss, men vi kan naturligtvis bli ännu bättre. Jag tror många, precis som jag, även är lite intresserade av hur går det till när man väljer en attraktion? Ja du, det beror helt och hållet på det för typ av attraktion vi ska ha. Vi tittar ju först på vad är det för segment om man säger så. Är det barn, är det familj eller är det tonåringar? Lite mer thrill ride som man säger. Så när vi väl vet det så börjar vi fundera på vad finns det för nytt på marknaden. Vi är ute och tittar andra parker, lite vad som finns. Vi har mycket kontakt med många tillverkare. Det är väl lite så. Sen tittar vi på de vi har. Är det någon vi behöver byta ut? Börjar den bli till åren? Är den inte lika populär? Etc. Så det är massa faktorer som spelar in. Hur arbetar ni med säkerheten kring attraktionerna? Säkerhet är ju det absolut viktigaste vad det gäller det vi jobbar med på attraktionerna. Dels har vi en teknisk säkerhet så att säga, där samtliga attraktioner kontrolleras enligt checklister varje dag innan parken öppnar varje morgon. Och sen är det de som kör attraktioner och har en gedigen utbildning i hur man kör, hur man hanterar avvikande situationer etc. Så att säkerheten är superviktig för oss. Hur kan en vanlig dag på jobbet se ut för dig under sommarsäsongen? Oj då, det kan vara högt och lågt. Det är många som tror att jag åker karusell hela dagen, men det gör jag inte. Det är mycket möten, det kan vara ekonomiska uppföljningar, det kan vara utveckling, vad ska vi göra i framtiden. Men det kan också vara att jag går som parkchef, vilket innebär att man ansvarar för parken den aktuella dagen. Så att säga. Så det är väldigt olika. Ja. Sen finns det en period när parken är stängd. Vad gör man då? Ja, då är det är ju faktiskt bara 3 månader på året parken är helt stängd nu med. Det är januari, februari, mars. Då planerar vi upp väldigt mycket, både den kommande säsongen men också säsongen framöver. Vad ska vi göra? Vi gör olika uppföljningar. Vi slipar på vår produkt helt enkelt så att vi kan bli ännu bättre. Vilken gammal attraktion i parken skulle du vilja ha tillbaka om du fick bestämma? Det finns några favoriter. Jag gillar den här Enterprise gillade jag väldigt mycket som fanns. Den försvann någon på 80-talet. Det var faktiskt innan jag började jobba här, men den tyckte jag var lite rolig.
Kan du beskriva vad en Enterprise var för typ av attraktion? För alla, för de som inte vet. Ja, det var en, den finns fortfarande. Det är en karusell, eller en stor ring, en gondol. Sen det hänger en gondol och så sitter man där och sen så börjar den snurra. Och sen sitter hela det här hjulet på en arm som reser sig upp så här. Och när, det, när man är uppe då så åker man upp och ner på den. Den tyckte jag var... Jag tyckte den var häftig då. Jag har inte åkt den på länge så jag vet inte om jag vågade då. Tror du att det kan hända att ni tar in någon gammal attraktion men i modern tappning? Inte alls omöjligt. Vi tittar ständigt på hur vi kan förnya oss så att det är inte alls omöjligt att vi gör det. Som är det typ som Topspin eller liksom Tornado eller... Fast det är då modernare version eller kanske inte i den åldern men i alla fall nygjord tänker jag. Ja, nej, men jag förstår vad du menar och det är inte alls omöjligt för man har kommit på de flesta saker nu. Det ska snurra runt, det ska gå upp och ner och man ska gunga, man ska eller också kommer börja avvana. Så att, det är inte alls omöjligt att gamla attraktioner får göra comeback. Vilken är din favoritattraktion i parken? Oj, måste jag välja en? Ja. Jag säger nog Balder då faktiskt, för den tycker jag är väldigt... Varför just Balder? Men jag gillar det här, det är mycket airtime som man säger, eller det kittlar mycket i magen när man åker, det är negativa grejkrafter. Ja, det är min favorit. Hur ser planerna för nya attraktioner de kommande åren? Nästa år håller vi på för fullt och bygger en ny dark ride, en ersättare egentligen för Sagoslottet som försvann när vi byggde Valkyria. Som riktar sig till barn då, som kommer heta Underlandet och ligger nere i Kaninlandet. Så den håller vi på för fullt med just nu. Hur ser processen ut när man ska bygga en ny attraktion? Den är ganska omfattande och det har också lite att göra med vad det är för typ av attraktion. Generellt kan man säga att först då när vi har bestämt oss för vad det är vi vill ha för typ av attraktion så får vi också upphandla en attraktion. Det vill säga enligt LOU, då, lagen om offentlig upphandling, så går vi ut och annonserar att nu vill vi ha en sån här attraktion och så får vi titta på de anbud som kommer in och så har den processen. Så, men när vi väl har gjort det, då startar det också upp ett projekt och det är vår projektorganisation som tar vid och planerar upp och projekterar för hela det här bygget. Och allt vad det kan innebära då, markarbeten men också byggnader eller vad det nu är. Då. Så att, det är en ganska komplex process faktiskt. Kan tänka mig det. Ja. Sen sist men inte minst, vem tror du har det roligaste jobbet här på Liseberg? Det är nog jag, tror jag. Varför tror du det? Ja, men finns det något roligare? Jag menar, jag får jobba med attraktioner och åka attraktioner är ju jätteroligt. Som sagt var jag ju inte det hela dagarna, men jag tror att det är, ja, jag vill nog säga att det är det roligaste. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.